1846 så emigrerar hundratals människor från ett par socknar i Uppland och Hälsingland för att grunda den utopiska kolonin Bishop Hill i USA. Och målet var att skapa det nya Jerusalem. Det här är historien om dem. Den här gruppen kallas Erik Jansare och det är en av två grupper som har emigrerat och verkligen är religiöst motiverat, som har emigrerat från Sverige. Och den här rörelsen startade som oskyldiga läsarmöten, men de skulle snart gå i total kollision med statskyrkan och ordningsmakten. Och bara några år efter att rörelsen har format sig så söker sig de här människorna från socknarna i Hälsingland och Uppland en gemensam framtid i USA. Och den här gruppen kallades Erik Jansare efter sin profet och ledare Erik Jansson. Och han själv såg sig som Guds utvalda profet som krävde absolut lydnad från sina anhängare. Och de utvecklade en egen kristentro kan man säga, som den utgick enkelt sagt från en syndfrihet. Den som tror är syndfri. Och anhängarna till de här, det var flest skattebönder. Det var ganska välbärgade människor i bondesamhället. Det var många unga pigor och drängar som var anhängare, men ofta så tillhörde de ett välbärgat bondehushåll. Och man kan se att kvinnorna var vanliga i formandet av den här rörelsen i begynnelsen. Men de kvinnorna förlorar sina mer framträdande positioner när rörelsen blir mer etablerad. Och den här rörelsen formar sig på 1830-talet och början på 1840-talet i Uppland och inte minst i Hälsingland. Och gruppen blir allt mer radikal. Man utmanar helt enkelt kyrkan. Och de här motsättningarna, de kulminerar när man börjar bränna böcker. Och det man bränner är alla religiösa böcker, tolkningar av Bibeln. Bibeln var den enda rätta boken. Det var den enda religiösa boken som fick läsas. Så andra religiösa böcker, det var de man brände. Och det gjorde man ju inte ostraffas. De blir förföljda. Erik och hans hustru Maja Stina, de misshandlas. Erik Jansson arresteras. Det är jättemånga rättegångar. Det är väldigt dramatiskt. De får väldigt mycket uppmärksamhet i dagspressen. Det skrivs väldigt mycket. Det är stor korrespondens mellan kyrkan och statsmakterna om det här. Inte minst kyrkan är väldigt upptagen om det här i början på 1840-talet. Erik Jansson, han anhålls, men det berättas om hur han fritas dramatiskt och hans anhängare sprider ut getblod för att det ska se ut som Erik Jansson har dött. Och han håller sig under lång tid gömd i de här socknarna i Uppland, i Torstuna och Österunda området. Och det går så långt faktiskt att han går i landsflykt till Norge. Och de här motsättningarna, till slut så finns det ingen återvändo, utan man börjar prata om att faktiskt lämna Sverige och att skapa det nya Jerusalem någon annanstans utanför Sveriges gränser, att skapa det så kallade tusenårsriket taget från Bibeln då. Men det finns också en annan faktor här på 1840-talet, det är att ekonomin för de här bönderna är oerhört dåliga. På 1844 så är 44-45 är det en katastrofal missväxt. Så många av de här bönderna är faktiskt utblottade och går i konkurs. Så det är nog en faktor som ytterligare påverkar så att säga spänningen i lokalsamhället, men också att det faktiskt finns en anledning. Man har inget att förlora genom att lämna Sverige.
Och valet då av plats att skapa det nya Jerusalem, det föll på USA. Och redan 1845 så finns det en man som är i USA för att hitta en plats. Och han finner då land som han köper i staten Illinois, ute på prärien, 30 mil väster om Chicago. Och en av de mest grundläggande idéerna i den här rörelsen, det är att det var egendomsgemenskap. Det skulle inte vara något privat ägande alls. Och det här börjar redan på svensk mark, där man samlar allas egendomar i en gemensam kassa. De bönder som hade sina gårdar kvar, de såldes. Alla, helt enkelt, alla säljer sina egendomar. Och de här pengarna går då till att bekosta allas resor, även de som inte hade några egna pengar, men också att köpa land och starta det här nya samhället. Och vid den här tiden, 1846, så sker den stora utvandringen av erikansarna. Och vid den här tiden så fanns inga passagerarfartyg, utan de är hänvisade till segelfartyg som går med last i form av järn till England och USA. Så det är inte anpassade för passagerare, och förhållanden ombord är, som det sägs då, helt avskyvärda. Maten räcker inte, vattnet räcker inte, och det är sjukdomar som skörbjugg och kolera ombord. Och det är väldigt många som dör på överfarten. Många barn dör. Sammanlagt är det 170 av erikansarna som faktiskt omkommer på den här färden över Atlanten. Och de begravs i havet. Och till det här är också att för på varje resa, det är sammanlagt 37 skepp som går med erikansare, då finns det en så kallad apostel ombord som predikar för anhängarna. Och det predikan bland annat gick ut på var att den som blir sjuk eller är svag har inte tillräckligt stark tro. Det här är ju, det är väldigt, ja, det måste ha varit svårt helt enkelt. Och när man väl kom i land då i New York, resorna gick till New York, då var naturligtvis lättnaden stor att man hade klarat resan. Men då var också besvikelsen stor, för att Erik Jansson, han hade predikat och sagt att när de stiger ner på amerikansk jord så ska de kunna språket, bara deras tro var tillräckligt stark. Och redan där kanske en del börjar vackla i sin tro på honom som profet. Och för att ta sig då från New York till prärien väster om Chicago, så var det nya strapatser. Det är flera hundra mil som man ska passera. Man åkte på floder, längs kanaler, över de stora sjöarna. Och så kommer man fram till Chicago där man skaffar sig vagnar, djur. Man köper för den gemensamma kassan och tar sig ut då 30 mil rakt ut i väglöst land på prärien. Och den platsen som man har köpt och har valt för det här, det döper man till Bishop Hill, och det är namngivet efter Erik Janssons födelsesocken Biskopskulla i Uppland. Och den här bilden visar hur män och kvinnor arbetar gemensamt i Bishop Hill. Och den är målad av Olof Krantz, som var en boende i kolonin. Och man kan se hur de har gemensamt, så att säga, designade kläder, enkelt utformat i lin. Den blir faktiskt, efter att den första tiden var ju fruktansvärd. De hade ju inga hus att bo i, de fick bo i, sägs det, jordhålor, och de drabbas återigen av kolerautbrott. Så det är många som dör i början. Men efter ett par år så blir man ekonomiskt framgångsrika. Man odlar upp enorma arealer av den här prärien. Man skaffar 1000 kor, finns det uppgifter om. Och man bygger kvarnar, mejeri, snickeri, bageri, hotell, skola, sjukstuga. Man skapar ett helt samhälle. Och man var ju
Man var van att sköta bondehushåll hemifrån, både Uppland och Hälsingarna. Så det här är... De är duktiga på både jordbruk, hantverk och handel. Och en av de första byggnaderna som uppförs i Bishop Hill är det kyrkan. Och den ser vi här på bilden, en vitmålad byggnad som uppförs redan 1848. Och som kyrka är den lite anmärkningsvärd för att det är skorstenar på den. Och det förklaras av att man bodde i kyrkan i de två nedersta våningarna är familjerum och skolsalar. En annan väldigt speciell byggnad är den här byggnaden som kallas Big Brick. Och det sägs vara den största byggnaden i tegel väster om Chicago. Och den innehöll familjerum. Man bodde familjevis, men man åt tillsammans i stora matsalar. Upp till 700 personer, sägs det. Och den finns tyvärr inte kvar idag, utan den brann ner på 1920-talet. Men det var en väldigt speciell byggnad. Och den är på något sätt kännemärket för den här gemensamma sättet att leva och bruka marken. Men Erik Jansson, han hinner egentligen inte uppleva kolonins framgång, för att han mördas redan 1850 i vad som kan kallas man kan teckna det som en familjefejd. Det är en avhoppare från kolonin som har gift sig med hans kusin Lotta, och han vill ta henne från kolonin, men det accepterar inte Erik Jansson. Och i en rättegång om en helt annan sak så drar han fram sin revolver, den är John Root, och skjuter Erik Jansson. Och Erik Janssons anhängare tar då kroppen och väntar på att han ska återuppstå på den tredje dagen. Men han gör ju inte det, utan då begravs han på kyrkogården i Bishop Hill. Och efter Erik Janssons död så är det en styrelse som består av 7 män som styr det här samhället. Och som mest så var det 1000 personer som bodde i den här lilla orten. Och majoriteten var faktiskt kvinnor. Och vid den här tiden så tonas det religiösa innehållet, det tonas ner, utan ekonomin blir viktigare då. Men man kan säga att om det var en ekonomisk kris i Sverige på 1840-talet som fick iväg dem från Sverige, så är det också en ekonomisk kris som gör att kolonin avslutas. För på 1850-talet så drabbas USA av ganska svåra ekonomiska konjunkturer, och den här styrelsen har gjort ganska mycket tokiga affärer. De har tagit stora lån, de har gjort investeringar i järnvägen som inte har fallit väl ut. Så att de går helt enkelt i ekonomisk bankrutt. Och hela den här stora egendomen, den delas upp då mellan de medlemmar som fortfarande finns kvar. Så från den här totala egendomsgemenskapen så blir de jordägare, de som fanns kvar. Så det blev inget tusenårsrike. Men det finns kvar idag, den här orten. Det är en liten ny ort på prärien i Illinois där man odlar sitt svenska arv. Och det blev ett väldigt vanligt amerikanskt samhälle, men med en väldigt speciell svensk historia.